Ja, nu är det dags för förläggning. Och jag har fått lite sällskap här i skogen. Och det är december, nära jul. Det är en minusgrad. Och det är en timme eller två kanske till det mörknar. Så nu ska vi sätta igång här och samla ved och granris och lägga oss på. Så ska vi börja resa vår temporära förläggning här. Men så här ser det ut. Här under granarna här. Det är ingen snö på granarna. Och tänkte slå upp en tillfällig bivack. Och ordna med en liten eldplats här. Lägga upp lite sten. Det är gott om sten här. Och det är väldigt mycket omkullblåsta träd överallt. Och så det kommer att gå bra det här. Nu är det bara att börja samla. Här ser man ju hur träden ligger fastfrusna i marken. Så där har det kommit lite granris och lite ved på plats. Fortsätter att samla. Så där, nu börjar det bli en hög här med ved och granris. När man är två som jobbar samtidigt så går det fortare. Det blir en liten eldstad. Det är bra att samla granris och ved medan det är ljust. För att irra ut i en okänd skog mitt i natten. För att leta efter granris och ved. Det är ingen höjdare. Bättre att släppa stora stockar och liknande till lägerplatsen. Förläggningen, det kan man slå upp när det är lite skymmer på sen. Och den kan man till och med slå upp i ficklampas sken. Men det är betydligt jobbigare att leta efter ved ute i skogen bara med ficklampa eller pannlampa. Så det är tips. Ett annat tips är att vintertid så behöver man ha en såg om man ska ha en eld som värmer hela natten. Visst, man kan samla kvistar och kottar och annat smått. Men det brinner upp på nolltid. Och det duger om man ska laga mat bara. Men om det är så att man behöver hålla värmen, ja, då behöver man ha en ordentlig såg, stor såg, helst en yxa. För att det går åt mycket ved för att hålla värmen på nu under vintern. Så en såg är ingenting som ingår i hemgångspackningen. Men jag har kompletterat med det i bilen. Så att vi tog med såg. Och det var himla tur det. Vad jobbigt. Det är viktigt att lätta på klädseln när man håller på med så här fysisk aktivitet. Och så man inte blir svettig, för då blir man kall sen. Behöver ta en liten paus. Börjar skymma på. Dags att lägga på ett kol. Så ganska mycket ved här inför natten. Jag har gjort en liten eldstad med en liten reflektor. Får vi se om det bidrar med något här. Nu är det temporära bivacken klar här. Det är byggplast 2,7 gånger 3 meter. Och den är
Den täcker i bakändan här och nästan hela vägen ner på sidorna. Och så är det är inte så fint uppspänt, men förhoppningsvis så kommer det att bidra till att hålla värmen inne när vi eldar här framför då. Så där vi har förbättrat lite grann genom att spänna upp den här tältkäppen här, stolpen. Så det blir lite mera sträckt plasten, plastsändningen här. Det blir det mer utrymme i också. För att fästa byggplasten så använder jag en kotte istället för att göra hål i plasten. Och kotten den fäster jag på med en helt vanlig löpknut eller slipknot på engelska. Och den håller då kotten på plats under plasten. Och runt tältpinnen så använder jag en tältlineknut eller en tältpinneknut som är justerbar. Och i stolpen så har jag knutit fast snöret med ett dubbelt halvslag bara. Och i trädet så använder jag en repsträckarknop som jag kallar det. På engelska heter den trucker's hitch. Så där har vi fått igång en liten brasa. Det ryker ju ganska mycket nu när det är så blött allting. Nu har vi hållit på med elden här i 4 timmar. Klockan är en bit över 7 på kvällen. Och allting är ju blött och kallt. Så det tar tid att få igång brasan här. Men vi kämpar på. Nu efter några timmars sömn så packar vi ihop läget och beger oss hemåt. Jag kan säga att det har fungerat bra att sova. Det har varit lite kallt om fötterna och lite grann i svanken. Det har varit lite hårt. Jag skulle ha haft lite tjockare liggunderlag. Och hade det varit kallare ute så hade det blivit svårt med kylan helt klart. Så att har man inte en eld som värmer eller har en sån lösning då behöver man helt enkelt ha tjockare sovsäck eller mer kläder. Och nu valde vi att bygga ett skydd här som inte är direkt beroende av en eld som värmer. Men jag kanske skulle ha valt ett vindskyddsalternativ och satt en reflektor och lite sånt där. Det får bli en annan gång. Nu packar vi ihop och fortsätter. Vi ses.